Benjamin är ju alltså den lille brorsan som har kommit så trött varje frukostdag. God morgon, just det, grattis. Satt sig ner och man ser i hans blick när folk börjar ge presenter och han bara, fuck, jag har glömt. Det här är typ första gången du köper mig en present. Och så alltid, du ska få en resa! Och så blir man så här, jävla Benjamin, ska jag få en resa? Ja! Du ska få en resa! Var ska vi åka? Vart du vill! Va? Vart jag vill? Vart du vill! Jag betalar allt! Så nu har de här resorna aldrig skett. Men Benjamin, har du köpt den här på riktigt? Ja. Nu hänger jag inte med. Är det ett skämt? Men Be... Är du rik? Oh my... Men jag har ju önskat mig den här. Nej men vänta lite här nu. Skämtar du med mig eller? Men skämtar du? Nej. Alltså vad fan, han har ju fan inte ens bjudit mig på liksom tuggummi. Någonsin. När fan har Benjamin bjudit mig på en lunch? Nej. Oh my god, men Benjamin skämtar du? Men sluta. Åh herregud. Världens bästa syster. Men det här är ju helt sjukt. Men vad kostar den? Men sånt frågar jo, man. Jo, han vill säga, jag vet det. Nej, jag vet att du vill säga vad den kostar, så säg. Nej, jag vill inte säga vad den. Jag tycker det är så jävla intressant va, med priser. Men nej, sluta. Vad taskig du är. Och det här får man ju inte göra, det här är ju verkligen vettig etikett. Men jag är ju nästan som att jag får, alltså jag tycker att det är tortyr om jag ger en procent. Och personen inte förstår hur pass jävla dyrt det här var. Men Benjamin, det här är alldeles för mycket. Det här är det sjukaste jag har. Nej, det är det verkligen inte. Sved inte lite när du köpte väskan? Men jag måste ju fråga, vad kostar den? Alltså snälla, jag måste ju veta, hur mycket har du lagt ner på mig? Vad är jag värd? Nej. Vad är det som sker? Men gud, vad håller ni på med? De andra presenterna. Oh my god. Wow. Vad är det som sker? Mamma. Vad kostar den? Men sluta! Jag tycker att det alltså verkligen, tack! Bra, det är din motto. Såklart. Thank you, herregud, vad fan är det som... Nice med fack också. Alltså skitsnygg. Ja, skitsnygg. Vad kostar den? Vad kostar den? Jag älskar dig. Jag är så jävla tacksam. Vad är det för familj jag har? Och vad är det för vänner som tar sig hit tidigt på morgonen? Men jag känner ju så här, nu har jag ju fått min dos av överraskningar. Man orkar ju inte göra mer än så här. Bästa födelsedagen ever. Nej, är det så? Jag sa det förut. Tänk dig skillnaden på den här födelsedagen och förra året. Men kan du känna dig lite glad i alla fall för din födelsedag? Eller är det, tänker du på det som är jobbigt? Mm. Du måste köpa presenter. Den här ska du ha när du ska sova på planet till London. Och du ger mig resa varje år. Nej. Alltid, du ska få en resa. Jacka, jag bokade det här för jag ville ha havsutsikt. Helt kolsvart. Jag såg inte ett jävla skit. Grattis på födelsedag. Tack. Jag längtar hem. Jag längtar också hem. Overall, en 24-årsdag som jag inte kommer minnas. Nu är jag faktiskt helt chockad att du har köpt så här fina presenter till mig. Ja, jag vill att du ska veta hur mycket jag älskar dig och hur stolt jag är över dig och hur glad jag är över dig. Och... Ja! Jag tycker att det är viktigt att tala om för ens barn att man är stolt över dem och hur mycket man älskar dem. Framförallt för Bianca så tror jag det är viktigt att hon får höra det av mig, att jag är verkligen superstolt över henne. Hej allihopa! Vill ni se hela avsnitt av Wahlgrens värld så kan ni gå in på dplay.se genom att klicka... Där. Där nere. Klicka där. Och ni gör det bara. Hejdå. Hejdå.